Jag heter Evelina Söderström och jag är 21 år gammal och är dressyrryttare. Just nu har jag 4 hästar i stallet. Jag har 2 ursvem hästar, Latinotans och Cilantro. Sen har jag en häst som heter Sankas Klint som är på väg upp mot U25, just nu på Sankt Georg intermediärt nivå. Och sen har jag min förra tävlingshäst Wayne Stefaner som fortfarande rids men som har gått ner lite i träning och tävling. Ja, jag tycker att alla hästar jag har tycker jag väldigt mycket om och tycker är väldigt bra. Men den som jag gillar kanske allra mest liksom just nu på tävling och så, det är nog Cilantro. Han är väldigt rolig att arbeta med. Han är väldigt arbetsvillig och ambitiös och har väldigt fina gångarter. Han är väldigt en härlig häst att arbeta med. Det här året var mitt första U25-år som jag egentligen började med ett år tidigare. Så nästa år är väl målet att komma vidare ännu mer som U25-ryttare. Rida lite mer internationellt, kanske något mästerskap. Och sen på lite längre sikt så är det väl att kunna rida i landslaget som senior. Och förhoppningsvis kunna rida mästerskap. Jag sökte till ATG Talang för att jag vill bli så bra som möjligt i ridsporten. Det är mycket bra föreläsningar i det här programmet. Det är många bitar som kanske annars saknas i ett upplägg, så att man får mycket information och bra fakta.